Tjena, då är det dags för ett nytt avsnitt av Extreme Sailing. Ja. Woo! Borta på balanserna. Till skuggan. Stående. Det är ganska lurigt om man har varierande tryck i seglet. Ja, vinden snett akterifrån. Nu inbörs slör. Så skotar jag hem. Alltså jag för bommen lite närmare. Ska vi se om vi får lite en vindpust. Det var Björkö. Stand-up sailing. SUS blir det då. Istället för stand-up paddling. Supp. Här är en balansövning. Roder. Frukostförlängaren och skoten i samma näve. Mobilen i vänster näve. Jösses, vilken god dag alltså. Gäller att njuta. Så gött. Det är nog nästan som att surfa surfbräda detta.